Hallå, välkomna till Twisten den 3 december. Och idag har vi med oss en gäst. Vad heter du? Julius. Ni kanske kommer ihåg mig från... jag har varit med på Månskanal innan. Det var ett tag sedan. Det kanske har kommit in några nya personer. De kanske inte känner igen mig. Men sådana fall, jag heter Julius. Det är som inte vet. Och vad ska vi göra idag som man brukar göra på den här serien? Vi ska skrapa twistlåten. Det ska bli väldigt spännande. Jag tänker faktiskt vi hoppar in nu direkt. Ja, kör igång. Ja, vi ses där ute i vardagsrummet. Rolig effekt. Okej, så nu är vi i vardagsrummet. Jag ska skrapa twistlåten här. Då är det den tredje. Ja, ska vi se om vi hittar den. Ja, det är från den sidan. Ett hjärta. Nice! Mycket är det värt? 10 000 är det. Så. Kolla, jag har 2 sådana. Mm. Får en till sån, då vinner jag 10 000 kronor. Det var ju bra. Ja. Tror att jag kommer göra det, Julius? Kanske. Vi får hoppas på det i alla fall. Ja, det är så nära. Hjärtat var ju... Ännu bra. Ja. Jag har 2 stycken nu. Ja, nu har vi skapat och det. Och vad vi ska göra efter det. Vi ska spela schack, faktiskt. Det ska bli kul. Det var en hemlighet tills dess också. Det enda ni alltid vet är att Tristan är grunden. Så vi ses i 21. Ja, det gör vi. Ja, okej. Nu är det dags för lite schack idag. Och det ser väldigt mycket fram emot. Ni flesta här har nog spelat schack. Och like och kommentera också. Vad ni tycker att jag ska göra i nästa avsnitt av den här julkalendern. Vi börjar nu i alla fall. Ja, då ska vi se. Ja, vi gör skriv i kommentarerna också vilken pjäs som är din favoritpjäs. Ja, och använda. Precis. Och skriv i kommentarerna också om ni tycker att damen är värd att offra. Precis. Jag ska säga i alla fall min favoritpjäs. Det är faktiskt hästen här. Eftersom den kan röra sig lite som ett L. Kan göra. Den kan täcka mycket mark. Bra när man ska spela defensivt. Så den går 2 steg framåt. Och sen rakt fram. Och sen så kan man välja antingen vänster eller höger. Alltså kan det inte gå heller så här. Eller det går inte. Det måste vara som ett L. Så ja, det är så det funkar. Ja, det stämmer korrekt. Jag glömde bort att berätta också att hästen kan hoppa över pjäser också. Ingen annan pjäs kan det. Onödigt, Julius. Det var det inte. Det är bara defensivt spel. Julius, blir du av med din kung? Nej. Jag vill inte bli av med mig själv. Varför gör du det på detta viset? För jag är defensiv mästare i schack. Jag har gjort det svårt för dig. Ja, det är bra. Tänk, du är nybörjare. Jag har spelat i 4 veckor. Och du kan ändå göra det svårt för mig. Ja, jag är bra på strategi och sånt. Ja. Det är inte bara att attackera. Nej, det gäller defensiv också. Ja. Offensiv och defensiv. Ja, det är de viktigaste grejerna. Ja, ibland är det lite långsammare spel, ibland är det lite snabbspel. Ja. Och det är också, jag har lärt mig sånt här med, alltså varför jag är lite så är på strategi. Det är ju för, jag har ju spelat en massa strategispel, utom Super Smash Bros. Det är ju också strategi lite i det. Ska man köra lite långsammare defensiv spel, eller ska man köra lite snabbare attackspel, offensiv spel. Så funkar det ju så lite här i schack. Nej, du. Så det var en ny början här. Vet du vad jag tycker du ska göra? Du bara flyttar på hästen. Den är i vägen för mig. Det är ju bra för mig. Jag säger schack.
Vi hade en testomgång innan. Känner att... Är det okej om jag tar din bonde nu? Två dödningar här. Nu har jag tröttnat på dina bönder och dina hästar som ska vara lekare. Nu må du försvinna snart. Ibland så behöver man bara en ost. Man blir faktiskt smartare av schack. Ja. Vet du vad? När du spelar schack. Det kan öka dina chanser att få bättre betyg i matte i skolan. Ja. Du lär dig att räkna ännu bättre. Falcon Punch! Nu börjar det bli lite tight för dig. Ja, nu är det tight mig. Ja. Bönderna är jättedåliga. Ja, de kan inte göra särskilt mycket. Det enda som de är bra med är att komma över till andra sidan. Mm. Då kan de omvandla till vilken pjär som helst. Förutom en kung förstås. Men för det finns bara en kung. Ja. Det är ännu mer trångt. Ja. Nej. Oh, inte min häst. Ja, det var ju roligt. Ja. Nu dödade jag din medhjälp, kungens medhjälp, va? Ja. Varför tog du inte kungen mot den innan? Hur som helst ska den ta din. Exakt. Nu. Skit i mig själv. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Nej. Godnatt, bonde. Vem kommer vinna kriget? Inför krig. Come to the dark side of the universe. Nej, tack. Åh nej, nu tänkte jag inte på tornet. Vad fan har med det torn? Ah. Nej. Säkert ta en liten risk här. Mm. Vet du vad? Jag pratar inte varför du vill offra en löpare för att ta en barnbonde. Ja. Tack för en god match. Tack för en god match. Då ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!